Hej och välkommen till Mytfakta, där vi tittar på vanliga myter om Gamla Uppsala. Förra gången så tittade vi på vilka som kunde vara begravda i de mäktiga kungshögarna. Idag så tänkte jag att vi ska titta på hur de är uppbyggda. Här får vi ofta missuppfattningen att det är som pyramiderna i Egypten, där det är fullt med kammare och korridorer. Men så är det inte. Häng med så ska jag visa hur det egentligen ser ut. Personerna som begravdes här begravdes i början av 600-talet eller slutet på 500-talet någon gång, efter vår tideräkning. Just nu står jag vid en modell om hur man tror Östhögen skapades. Begravningen började ofta med att på samma ställe som högen skulle byggas byggde man ett stort gravbål. På gravbålet lade man den döde tillsammans med alla sakerna den här personen behövde i nästa liv. Allt från vapen, smycken, kläder, husdjur och andra saker. Ju rikare man var i livet, ju finare gravgåvor fick man. Gravbålet kan brinna i flera dagar. När det väl slocknat och svalnat så verkar det som man haft en del ritualer som med våra moderna ögon verkar märkliga. Man kan till exempel ha tvättat de brända benen. Man kan också ha lagt till andra föremål, obrända föremål, såsom djurtänder. Man har sedan lagt alltihopa i en urna eller i ett lerkärl. Placerat det där den tilltänkta graven ska vara. Täckt alltihopa med sten. Ett stort stjärnröse har skapats. Man har täckt med stora mängder jord. Och för att kolla koll på vart gravgömman är så reser man en stor träpåle i mitten som sedan täcks av jorden. Högarna ser väldigt pampiga ut där de står omringade av ett väldigt platt landskap. Men de har faktiskt fått lite hjälp på traven. De ligger nämligen på en ås. Här är den naturliga marknivån. Åsen har också bidragit med de enorma mängder jord som man behövde för att bygga en sån här hög. Så man har inte behövt transportera det så himla långt. Trots det så räknar man att det har tagit ungefär 100 personer, 100 dagar att bygga en sån här hög. En spännande sak är att 2 av 3 av kungshögarna är faktiskt påbyggda av senare generationer under vikingatiden. Kanske för att hävda att sin egen ett är mäktig. Kanske är en del av deras kult och kanske är en form av förfäderstyrka. Här är vi då där högarna en gång byggdes. Själva gravskicket är inte alls ovanligt för tiden. Det som snarare är ovanligt är storleken och att man samtidigt bygger ett flertal stora högar under en väldigt kort period. Samtidigt så bygger man också 2 andra stora monument på platsen. Men det kanske vi kommer till i ett annat avsnitt. Tack för att ni har lyssnat på Mytfakta. I nästa avsnitt kommer min kollega Gunilla berätta mer om blod. Offrade man verkligen människor här i Gamla Uppsala? Missa inte det!